Eller var den öppning någonstans? Var det men där ska ligga en sån här. Ja, jag får se om jag hittar den. Vi har kommit här tillsammans ikväll för att fira att Österlen lyser. Och jag fick den här idén att vi skulle skicka upp de här lyktorna. För det är väldigt effektfullt. Och det var faktiskt Ylva som berättade för oss att vi var tillfrågade om det här med Österlen lyser. Och då dök helt plötsligt den här bilden upp i huvudet på mig. Att skicka upp sådana lyktor här var väldigt effektfullt. Och det verkar som det ska bli någorlunda vindstilla i kväll, och som det har blåst idag så är det ju en fantastisk beställning som vi har fått här, alltså med lugnt väder, så vi hoppas det kommer att gå bra. Nu kommer hon att landa här igen. Men du, hur länge skulle man vända? Det ska vara 5-6 minuter. Så det är snart slut. Titta!